Digitalization is important to us both internally and externally. We don't want to focus on the IT, we want to focus on our customers. För oss är det helt avgörande att vi är digitala. Våra kunder kräver det av oss. La transformation numérique est devenue une priorité pour les entreprises de toute taille. När vi inledde vår digitaliseringsprocess för 2 år sedan ungefär så gjorde vi det mycket tack vare för att vi tycker det är oerhört viktigt. Det finns en konkurrens, det är självklart, men framförallt är det digitaliseringen som sparar tid till oss och våra kunder. Jag har fått frigjort väldigt mycket tid nu på att jobba med kunder och produkter och marknader och det som jag är god på istället för att bruka det på system och tekniska lösningar. Vi kom till ett tidspunkt då vi enten kunde bygga vidare på det vi hade och drifta det här på egen hand och eventuellt ansätta någon som kunde göra det. Eller så kunde vi sätta det bort till någon professionella som kunde det här och kunde sörja för stabiliteten. Konica Minolta pystyi rakentamaan meille sellaisen ratkaisun, mikä oli juuri meille sopiva. Eli ei oikeastaan tuputettu mitään standardoituja ratkaisuja tai ylimääräisiä lisäpalikoita, vaan katsottiin yhdessä, että mikä on järkevää ja meille tarpeellista. Pour nous, chefs d'entreprise d'une PME de 50 personnes qui n'avons pas de service informatique, ce qui est important, c'est de dormir. Et l'avantage de la solution de Konica Minolta, c'est que nous avons la garantie qu'en cas de problème, nous pouvons repartir dans des délais très brefs. Et effectivement, ça a l'avantage de nous faire dormir le soir. Den tvekan vi kände för att ha klivit in i den digitala världen försvann snabbt när Konica Minolta visade stor förståelse för våra behov, vår bransch och var alltid snabbla med att hjälpa oss när vi inte förstod eller uppstod ett problem. Le fait d'avoir affaire à un leader du marché, Konica Minolta, et la proximité des équipes locales nous permet donc d'être en toute tranquillité et continuer notre activité. Konica Minolta came to us several years ago and has become part of our IT team, actually. We are only 4 people employed at the IT department, and we're 900 in total. So we need a partner to trust on, and this is Konica Minolta. Giving shape to ideas. Konica Minolta.